gång. God jul och glad. Idag är det lördag. Ja, det är väl söndag idag? Det är söndag till och med. Idag är det söndag. Det är november. Och vilket datum är det? 15. 15 november. Söndag är idag. Idag har vi en liten rolig dag för oss. Jag har lite jobb jag måste göra. Jag måste iväg och träna. Min mamma är här. Man kan ju nästan tro att hon bor här. Men det gör inte. Hon är här väldigt, väldigt mycket. Men vi har i alla fall mycket jobb att göra. Jag har postat ner paket till mamma. Hon har inte sett på det här något. Nej. Så jag måste göra ett paket, vi ska göra lite våfflor. Och idag, det som är det roliga i den här vloggen är att vi ska göra ordning i Lovas rum. Jag har beställt massvis av fina saker från Jojo rum. Hur mycket saker som helst, så ni ska inte följa med på idag. Men först ska jag slå in det här paketet. Med att spela in samarbete tillsammans med barn är ju inte lätt att säga. Nej. Men det går. Lova har en grej för att öppna av. Alla skål. Looking good. Blir det fina? Tycker mamma är duktig? Du får äta med händerna. Det är okej. No. Okej. Okay. Mm. Tack, tack, säger kameran. Okej, min mamma, räddande i nöden som alltid, är ute och går med Love för han ska sova nu. Jonas står i duschen, han kom precis hem från träningen. Så vi ska köra igång med Loves rum nu. Och det här ska bli så kul. Alltså ni anar inte vad jag har längtat efter detta. Jag ska visa er hur det ser ut. Okej, nu är det totalt kaos. Och jag har extremt dåligt tålamod. Så jag har redan börjat lite. Den här är från Jollerum. Och den här sovpölen är från Jollerum. Det där är från Jollerum. Ah. I alla fall, det här är... Ser inte jättekul ut nu. Men det kommer bli så himla fint. Så jag tänker att jag ska köra igång. Jag börjar lite utan Jonas. Han är ju väldigt långsam. Och han blir lite irriterad på mig för att jag tjatar på honom. Men jag tänker att vi börjar. Så jag ska rensa ut allting här inne först. Så allting ska ut. Och så får vi planera lite hur allt ska stå. Det är jag som är Jonas, jag kommer ta över den här vloggen nu. Så det händer något på den här Skjutsing-kanalen. Idag ska vi bygga upp en bokhylla. Och sen så ska vi in till Loves rum och pynta. Följ med. Hur känns det att vara med på en ordentlig kanal? Alltså en seriös och inte bara ett skämt. Ja, men det är kul. Nervöst. Mm. Mm. Musikvideo. Händer det? Men du kanske kan ta tag i Loves byrå? Ja! Där. Ja, shit, det har jag alltid velat göra. Ja, kan du få göra det då? Titta vad fint! Jag har faktiskt fuskat och byggt ihop en stol. Titta vad fint! Den tycker jag blev jättefin. Eller? Mm, ja. Den gillar jag jättemycket. Och så de här lamporna här. Mm. Typ. Kanske över här? Så? Oj.
Okej, god morgon. Idag är det är tisdag. Och jag har återigen en dag här hemma. Så jag har städat lite, fixat lite. Jag har lite samarbeten, lite mejl. Ja. Sådana viktiga saker jag behöver göra sådana här dagar. För att jag jobbar resten av dagarna. Idag ska jag spela in ett samarbete. Och när jag fick hem dessa produkter. Så för det första, så jävla sköna. Jag måste bara säga det. Här, jag spelar inte in samarbetet nu. Men så jävla sköna. Och så fick jag en topp. Som är väldigt, väldigt kort. En sån här crop top som många tränar i. Och jag fick typ direkt lite ångest och bara, men skämtar de? Alltså, jag kan inte ha på mig det där. Och så tänkte jag direkt tanken, ja, här hade jag kunnat på mig om jag var smal. Nu står jag så här igen. När jag såg kläderna så tänkte jag att, ja, men det är bara en smal person som kan ha på sig det. Och så jag liksom haft lite så här panik över detta. För jag ville ju verkligen kunna stå. För mina samarbeten. Men så kom jag på det att, men snälla, det är väl inte bara smala personer som man får säga. Och vad är smal? Alltså det finns, man, så här, man sätter in människor i fack. Smal, kurvig, tjock. Alltså, det finns inga fack. Utan det är bara en kropp. Alla har en jäkla kropp. Så jag känner bara, varför ska det hindra mig från att, alltså hade jag velat träna i det, så ska jag få träna i det. Och det är inte konstigt. Så jag har kommit på en liten idé till det här samarbetet. Och jag ser verkligen fram emot att göra det. Och jag tänkte att ni ska få titta på. För jag ska showa och jag ska dansa lite. Så jag ska byta om för det första. Byta om. Så vi gör så här. Så hur gör man på småstjärna? Så det här ska jag spela in idag. De är så sköna. Men vanligtvis så hade jag ju liksom inte tränat detta. Men det är för att jag känner mig obekväm. Men jag är så trött på att känna mig obekväm. Jag är så trött på att tänka hela jäkla tiden på hur man ska se ut och varför. Vem får på sig det där egentligen? Det är bara smala människor och det är bara, och det där kan vara en person med kurviga kläder på sig. Och, för jag menar så här, även fast man pratar väldigt mycket om att stora människor, alltså kurviga personer. Så det är ingen som pratar om att det finns faktiskt människor som har komplex över som inte har några former. Ni fattar. Så att man kanske ska, jag vet inte, ska man prata om kroppar eller ska man inte prata om det? I alla fall, jag ska i alla fall sätta på lite smink. Men kolla här. Det är ändå bra liksom. Ha? Wow! Oh. Känner mig smink alltså. Ja, se samma. Jag ska sminka lite i alla fall. Så det ser snart. Hoppas ni förstår tanken med mitt samarbete. Hoppas ni förstår tanken. Det jag vill visa er liksom att så här, vem som helst kan träna detta. Nu ska jag beställa Burger King. Puss och kram. Ja, ni kan väl jättegärna kommentera vad ni skulle vilja att typ man gör. Och gärna typ corona anpassat då. Det är svårt att hitta på saker. Jag kan liksom inte åka in till stan. Ja. Så kommentera vad ni vill att vi ska göra i den här familjen. Puss och kram och ha en jättefin helg.